vet inte, vänta lite. Utanför ekonomerna. Jävla massa bilar som ni ser. Fan, mycket mer bilar än jag trodde det skulle vara.
jävligt fin dag också för att ha bilträff. Det kommer en Golf R. De är trevliga. Det här avgas smatter. Får vi se om man gasar på något när man åker iväg. Nej. Den var trött idag. Fel bränsle. Här har vi en riktigt frän bil. Fan. Att få se den här bönan sen här. You never know. Sitter riktiga slicks på den. Sitter lustgas. Trevligt bygge. Här har vi en schysst Volvo. Inte trasig i skärmkanterna. Schysst. Jävligt schysst gammal Alfa. Fan vilken bil alltså. Fin bil, den stod tydligen på Elmia. Jag måste ha missat den bara. Men här har ni polish. Vilken finish. Ni ser inredningen bara. Det är ju fan.
är kvar en bit. Vi har fått vända torpeden bak på skärmen. Tanken har ju kvar. Det är mycket. Det är ju en Ford 5 liter Citrina 2. Med små block och så sitter den C4 då. Hello.
Träffen typ slut. Folk börjar åka iväg. Filma lite här. Se om någon gör något kul. Diesel BMW till att börja med. Och Corvette. Idag. Nu börjar det rulla ut lite bilar här.
sitter det ju släp på den här, men annars tror jag nog faktiskt vi hade fått en liten burnis. Här är det synd att det satt släp på den. Han dog. Han skulle inte bara ge sig en längre varning. Vad fan var det där för något? Det förväntar man sig inte. Vilket jävla ljud då. Han låter frisk bilen. Nej, okej. Tror ni vi får en börn eller? Här har ni något också som låter. Basar av. Oj, oj, oj. Här går undan hörni. Bättre. Imponerande, måste jag säga. Imponerande. Kolla här hörni. Ja, plasten fick smaka. Däcken är fortfarande lagliga, det är lugnt. Du kan ha lite sladdar. Jag har såg ett tank. Jag ser att du får berätta vad som händer just nu. Jävlar vad tyst den är alltså. Varför är den så tyst för? Ska vara tyst. Jaha, okej. Okay. Den är helt original. Ja, just det. Det är original! Ja. Då är träffen slut då. Han låter lite grann alltså. Helvete vad högljudden har blivit. Fy fan.